I'm the fucking samurai. Så, tjena allihopa, Sniffen 94 är tillbaka och idag så blir det en ny mandagsvlogg. Och det är sol i ögonen, det är så jävla gott. Det blir för mig då, men för Ronja så blir det lite skuggigt. Mm. Det gillar jag bäst. Ja, så då en ny mandagsvlogg. Och jag har märkt att det var någon som skrev på min Battlefield Modern Combat-video att kan du inte göra något annat än måndagsvloggar och BF-historier? Jag gör det på onsdagar, men jag vill inte göra mer videos än 3 veckan, för jag vill ju liksom alltid att det ska vara så här: åh, nu väntar vi på en ny sniffervideo. Och det är den känslan jag vill ha kvar, så därför gör jag inte fler videos. Annars hade jag nog säkert försökt lösa det, och det är viktigt att varje video blir så bra som möjligt. Men ja, vad har vi gjort idag då? Än så länge. Ja, vi åkte buss. Buss, ja. Vad gjorde vi på morgonen då? Vi vaknade jävligt tidigt, vi är ju las sent. Vi las 6:30, kom upp i 12 och duschade. Mm, vi spelade för mycket lol, gjorde vi. Ensamma möte. Ja, ensamma möte. Och ja, vi spelade Chicago på kort och jag fick lära mig det. Jag var ett riktigt retard på Japp, det. Ja, jag blev flip-flop galen på honom. Ja, hon blev lite galen på mig. Hon var tvungen att berätta riktigt. Som jag vore typ en 2-åring. Typ. Så kan vi berätta om det som hände på onsdag? Nej, innan det så vill vi bara shoutouta Basse. Basse ville han att vi skulle kalla han. Och han är ju satt på bussen när vi åkte hit till Brålanda. Ja, för det är trevlig pojk. Ja. Och han jävligt söt med. Ja, jävligt söt med, jag är med. Ja, det är jättefint. Ja, och han bor också här i Brålanda, vilket är fett, random och coolt. Så, ja, det var jävligt fränt. Men vad hände då i onsdags då? På onsdag. Dr. Bombay kom på Epic. Ja, vad som hände på onsdag? Ja, ah, okej. Okay. Ja, just det. Dr. Bombay kommer då på Valborgsdaga. På Epic, det är 18-årsgräns, men innan klockan 11. Om ni skulle vara 18 och ni vill träffa mig och Sniffe, så... Ja, så är ni över 18 så kom innan klockan 11 för fri entré. Mm. Vi kommer också hålla hus i Speak Your Mind-festivalen i Göteborg om det går att lösa, så vi kan komma dit och hem säkert. Så vi kan bo hos min vice clan-leader, förhoppningsvis. Vippen då. Då ska vi se på Kartellen och Labyrint. Det är de vi, och massa andra. Och massa andra också såklart. Vi vet fan vilka det är. Nej, vi vet inte vilken ordning de spelar, men förhoppningsvis så... lär det vara över relativt. Och jag vill träffa Sebbe Stax. Ja, hon vill träffa Sebbe Stax. Det vill jag med. Mm, han är grym. Ja, han är asgrym. Så det är det som kommer hända nästa vecka då. Men just det här veckan, vad vi har gjort än så länge. Vi tänkte ju gå på 300-filmen igår. Mm. Gick inte bra. Nej. Vi gick inga bussar. Så vi stack till Kronogården i Trollhättan. Och lekte i lekpark istället. Det kan man också göra. Yes, vi är barnsliga. Men det är ju bara roligt. Synd att vi inte sa det förra veckan. För då kunde de ha kommit till Ed också. Oh, nu idag, eller imorgon till och med. Ja. Då är det 4 månader mellan mig och Simon. Mm. Och det är Edsmarknaden. Och det är Beyond a Saver på Café Mick i Vänersborg. Ja, så det kan ju också komma. Kanske Creatures, precis. Vi vet inte vilket det är som går. Vi vet bara att det är BMS som kommer att spela där. Och det är ett band som vi såg på. Det är metalcore liksom. Så det är bra musik. Men, det är lite synd att det är måndagsvlogg. Ja, de får veta lite för sent vad de vet. Fan. Mm. Ja. Det är lite synd där. Ja, så ni får höra det för nästa måndagsvlogg. Vi kan skriva ut på Facebook. Ja, det kan jag göra. Så gott det kan jag göra. Det kan jag faktiskt göra. På din fanpage och vår Facebook. Mm. Och vad hände på tisdagen? För att tisdag vi åkte till Volvo va? Mm, det ska vi inte nämna. Jo, det ska vi visst nämna. Så här var det. Ronja ville träffa sina gamla lärare på Volvo-skolan i Färjelanda. Vad vi inte visste var... Ska vi se, det blåser säkert i micken, men förlåt mig då. Det är så att då träffar vi massa... fans. När man kommer till DreamHack så är det typ 4 pers som kommer fram. Det är där inte kom en hel jävla klass. Där kom en hel klass. Till och med lärare visste vem han var. Ja. Och man bara, what the fuck. Ja, typ liksom what the fuck. Så var det en lärare som kom fram ja, han och frågade, kan du skriva 25 autograf till en hel klass om ni har tid? Ja, för det blev krig liksom. Jag skapade kaos i deras jävla skoldag verkligen. Det är liksom hela när vi gick in till matsalen, alla bara samlade sig där också. Så ja, jag fick skriva många autografer som jag aldrig skrivit så många för. Det var jätteroligt. Mm, vad kul att få med om det också. Ja, faktiskt. Men sen blev man lite trött. Det blir folk hela tiden. Sen så var det lång tid i Färgland då. Ja, väldigt lång tid. Det är så jävlar. Så, tumme upp för Valboskolan.
Lätt. Och annars så har vi kört LOL och sådär, och då kan vi prata om vad du och jag har fixat för mystery giftar och andra. Vi börjar med de skinsen. Du fick TPA Nunu. Du fick vad var det mer? Du fick vet du det? Failord eller Freyborn Ash. Och du fick Vayne skin. Vayne och Dragon Slayer. Dragon Slayer. Coolt skin. Och du fick ett fjärde också, och det var till, kom du ihåg det? Vad det kan ha varit för gubbe du fick till då? Vad fan var det, ja? Du fick fyra skins, fick du. Kanske kommer på, vi tar mina först. Jag fick, när Mr. giftade mig så fick jag en jag valde ett skin själv, gjorde jag. Ja, hon valde skin också. Det var, jag kommer inte ihåg vad den Anivia skinen heter, men hon är i alla fall en örn istället. Så jävligt god skin, jag, ja. Han gillar Anivia väldigt mycket, så jag tänkte, men nu är jag snäll och fixat Anivia skin istället för Mr. gifta, för då kan hon, kanske han fick en jävligt random skin. Och ja, jag ville verkligen att han skulle få Anivia, och nu har han sagt att han ska börja maina Anivia, och det tycker jag är jättekul. Ja, jag ska försöka göra det. Och sen fick jag också en, vad heter det, Void, någon sån här Void, den största skinnen med Kassarin. Ja, den stora, den dyraste skinnen till han fick jag. Så jag så fick jag också en Spectral Fiddlestick skin. Jävligt cool. Du fick en Kayle skin, fick du? Just ja, Kayle, ja. Ja, hon gillar inte Kayle. Men Battleborn Kayle. Ja, något sånt där. Ja, det heter nog det. Battleborn Kayle. Hon har ingen mask på sig, vilket är fett coolt. Så delar det enda coola, ja, då. Gillar inte Kayle. Nej. Jag vet inte varför. Jag har aldrig kört henne, men hon verkar vara inte min typ. Nej. Hon är tråkig med andra ord. Ja. Jag gillar snabba människor. Men vi tänker inte missa den största annonsmeten, och det var att du köpte två skins nu, och en av dem är en ny gubbe som du har börjat tycka om. Velkaz. Jag köpte Battlecast Velkaz faktiskt, det var jävligt kul. Precis, hon köpte den skinnen som finns till Velkaz, och hon köpte den också enda skinnet till Velkaz. Ja, och du hade lite IP över, så vad köpte du då? Då köpte jag XP Boost. Ja, XP Boost. Visst var det coolt? Det är jättekul, och sen hade vi redan köpt IP Boost också. Och då får man mer IP efter varje win. Och det gäller ju ett dygn, gör det. Det är samma med XP Boost, det gäller ett dygn fram när man börjar spela med det. Och det är jävligt kök, för då kommer man komma upp i level fort. Precis. Men det var du som gav mig de pengarna till de skinsen idag. Var det? Gjorde. Han gav mig 100 spänn för att kunna köpa skins. För han vet hur mycket jag vill ha en Velkaz skin. Ja. Och innan jag fick Velkaz skin så körde jag mitt med han. Första gången jag körde mitt, faktiskt med enda mitt gubbe. Och jag fick 9-2 i stats. Ja. Faktiskt jävligt nöjd blev jag. Vega skin köpte jag också. Du sa det. Du sa faktiskt det. Gjorde det? Ja, jag tror du gjorde. Nej, jag tror inte. Jo, det gjorde. Nej, jag sa bara Velkaz. Ja, hon köpte Vega skin också. Så. Frågan igen. Gräsbranden frågar, vilket märke har Ronja på sina cigaretter? Jävlar, Spidermannen, nu kan jag på kläderna. Ja. Du kan ta en, ja precis, Lucky Strike. Gröna klick. Du, bästa energidrickan ever. Ja, vi köpte. Shout out to Avery. Ja, vi köpte. Köpt den för fan. Den är billig och bra. Lucky Strike då, är de goda? Det är klick också. Klick, ja, så det blir starkare smak. Men börja helst inte rök. Jag röker inte, det är vanlig cig, så det är för er som har, ja, jag har snusat, och det kommer till perfekta frågan här då. Alle 1337 King undrar, hur smakar ditt snus? Är det annorlunda från de flesta snus? I så fall, vad är det som är annorlunda med det? Jag har snusar som sagt den här. Godisnus kallar jag det, för det är Nick and Johnny. Ja, typ Crushed Ice White Extra Strong Nick and Johnny. Så det är så att det som gör den här speciell från alla andra, det är att det är min smak, fast det finns ju min smak för många snus. Jo. Så det är ju inget unikt så. Jo, men kan vi berätta om den där gamla coola snusen som vi såg i affären? Marlboro, ja. Marlboro snus. Ja, fett random alltså. Men det som gör den här unik då är att den här har 1,2% nikotin, vilket är väldigt mycket för vår snus, för det brukar ofta ligga på 0,8. Så har man börjat snusa andra. Ja, alltså jag börjar snusa LD original, ja, och Rappelime. Ja, Göteborgs Rappelime, ja. Det tipsade min kompis om. LD är gott. LD var faktiskt LD Salmiak gillar jag, om det ska vara snus. Ja, det var något som det ingick i hans första fråga här, om vad vi hade för snus. Men det, jag tog inte med det, men ja, för så hon brukar snusa Salmiak LD, ja. Om det ska vara någonting då. Eller LM. Eller, ja. Nej, LD. LD. Ja, LD, ja. Exazum, när tog Ronja sin första piercing? Hur länge sedan var det nu? Det var i maj, början av maj. Eller nej, mars.
första mars tror jag. Inte första mars, men det var typ 17, 14, 13, där någon gång. Ja, någonstans där. Ja, där någonstans. Mellan 10 och 20. Ja, precis. Det har gått bra va? Mm, det har gått jättebra. Jag ska byta nästa vecka antagligen, verkar det som. Ja. Byta till ring om jag tycker. Piercing. Så, och jag har ju typ bara piercings. Ja. Slipknot. Kan visa min snyggaste tatuering bara för det. Gör det. Min armtatueringen. Den ja. Den är fin. Sen har vi två till, men den... De skiter vi. De lägger vi bilder på istället. Ja, det kan vi nog göra. Det kan jag göra. Det har du på datorn. Ja, det har jag faktiskt på datorn. Daskeful undrar, vad är den största möjligheten att få stöta på er? Det är seriöst. Om ni bor i Västra Götaland så är det evenemang som musik, som ganska stora artister som Italo Brothers, Dr. Bombay, Kartellen, alla metalcore-konserter oftast, ifall de vet att det är någonting bra. Ja, N3 brukar vi vara på. När vi skiftar bussar i Färgelanda, Uddevalla, Kampenhof, Vänersborg, Resecenter och på helger då. Det är helger ni kan träffa oss och på lov då. Jag bara skriva. Ja, det är faktiskt bara, det kom, vi träffade. Du har ett jävligt coolt namn. Ja, du hade ett jävla coolt namn, Daskeful. Okej, och han ställde en extra fråga här som var den där lilla pinsam här då. Vilken är favoritställningen när ni pökar? Och har ni några tips? Doggy style, och jag tycker om bara, vad fan. När killen ligger på tjejen, så. Ja, precis. Och hon har fötterna uppe här. Hej då snus. Han vill inte vara med, han klarar inte av det här. Och vad har vi för tips? Ta i. Ja, ta i. Var inte rädda för att ta i. Det är inte den bilen heller rädd för, märker jag. Nu kommer ett jävla tåg. Okej, då får vi faktiskt ta och avsluta så fort som möjligt. Men okej, ni ska ta i. Ta i. Ta i. Och vi kommer sluta här. Jag tar ingen musiktips. Jag tror faktiskt jag ska hoppa där. Jag ska göra en enskild video om bra låtar överlag. En hel lång fin video ska jag göra någon gång. Men just nu så får ni faktiskt ha det så jäkla gött. Och så, jag vet, hejdå. Hejdå. Hejdå, gullungar. Fuck alla tåg.